God förmiddag. Jag heter Johan Borg. Jag är trött. Jag är orakad. Och jag har väldigt mycket att berätta. Jag var på en konferens i alla fall. NFU. Naturlig församlingsutveckling heter organisationen som anordnar den konferensen. Vi var ett gäng från Bodakyrkan, då min hemförsamling. För det handlar liksom om hur man som församling kan jobba med sitt arbete och liksom jobba med hur man kan utvecklas helt enkelt på olika sätt. Så Hans ville ha input från alla olika håll och alla möjliga åldrar. Så jag fick hänga med dem. Och jag är inblandad i tonårsarbetet och så. Jag är ju ledare där. Vad kul, det var fredag lördag i Jönköping. Sades skitbra saker och vi diskuterade så mycket. Men den sista punkten på lördagen där, det var den häftigaste punkten. Den som berörde mig mest. Då skulle vi be för alla församlingar då. Så vi delade upp oss i tre församlingar var så här. Och spred ut oss i kyrksalen där. Så vi frågade liksom, ja, vad varje församling ville att vi skulle be för och sådär. Så tog man liksom en församling i taget då. Så bad de andra två för mig. Och när det blev vår tur så nämnde jag att vi behövde en ungdomsledare anställd i församlingen. Och då uteslöt jag att Hans tidigare gett mig frågan om jag skulle kunna tänka mig att jobba som ungdomsledare i Bodakyrkan då. Det förslaget fick jag i höstas. Och det känns jättefrämmande för mig. Liksom jag som ungdomsledare. Alla säger att ja, men det är klart, du är den rätta för det liksom. Och varför tror du inte att du skulle passa som det och så. Men jag kan verkligen inte se mig en sån social liksom stor roll liksom. I alla fall, så jag utelämnade det. Jag nämnde inte det, utan jag sa bara vi behöver en ungdomsledare. Och vi bad för det här och så då. Så jag frågade Hans om det var någon som hade sett något, om någon hade fått någon bild eller något tilltal medan vi hade bett då. Någon kanske känt något särskilt då under bönen. Och då var det en kille som heter Peter. Och han sa att han hade sett en bild framför sig. Det var en rad med ungdomar som stod på led så här. Och så var det en av dem som steg fram. Och efter honom så, eller den personen, så klev två, tre andra fram. Och så sa han så här. Det kan handla om ett steg mot frälsning. Ett steg i tron. Men jag tror snarare att det handlar om att ni kanske inte behöver leta så långt bort efter en ungdomsledare. Utan någon i det här ungdomsgänget ni har i församlingen kan liksom träda fram och kanske fungera som ungdomsledare. Så, och det talar ju rätt så mycket till mig. Så när vi bröt upp, vi hade bett för alla, så gick jag fram till han Peter då. Och sa det, ja, det talar rätt så mycket till mig där liksom. Och sa han, ja, jag satt faktiskt och tänkte på dig, men jag vill inte riktigt säga det, jag vill inte riktigt peka ut dig som en... Och det blev liksom bara, wow. Så pratade vi en stund och det var hur gött som helst. Och liksom, ja, det var en riktigt kul grej alltså. Och det var första liksom knacken på axeln på liksom, Johan, det här är en bra idé liksom. Kör på det här. Och sen dagen efter, nej, på måndagen efter det då, så har vi något som heter tisdagsgruppen. Jag skrev om det i förra inlägget. Det finns en länk du kan klicka där. Så jag har beskrivit lite mer vad det är. Det är i alla fall. Vi träffas, fikar, chillar, hänger, har det gött. Snackar Gud. Ber. Och ja. Den gången då så skulle vi ha extra mycket bön och lovsång och andakt. Så då var det tre personer som hade förberett varsin liten mini andakt och en liten grej som de berättade om då. Jag spelade massa låtsång då och så sjöng vi och sådär. Det var hur bra som helst. Och
Och med varje så här ämne så diskuterar vi lite kring det. Så. Och så kom vi in på just den här ungdomsledarfrågan då. Och att jag hade förfrågan och att jag liksom, och vad som hade hänt under konferensen där under helgen och sådär. Så det slutade med att jag stod i mitten då. Och så ställde sig alla runt omkring och la handen på mig och bad för mig. Om ja, att jag skulle liksom få tecken liksom verkligen på om det är det här jag ska göra och stöd i det liksom. Det var så gripande alltså. Det var så emotionellt. Speciellt för... Jo, för under de här diskussionerna så hade jag också pratat om att jag är väldigt bra på att... På att jag är väldigt bra att sluta mig i min egna lilla bubbla. Och bara sitter vid datorn, spelar med seriösa online-spel, tittar på bara massa film. Eller inte gör något vettigt alls. Det är lite så jag reagerar på stress också. Med att bara skjuta undan och göra det som känns gött nu liksom. Så det bad det är också för då. Och Jonas, en av ledarna, han fick en bild. På ett ungefär så stod jag i en skogsglänta. Det var jättefint runt omkring mig så här. Överallt annat liksom utanför den här lilla ringen där jag stod så var det bara en grå likgiltig massa liksom. Och just när jag sluter mig i sån här bubbla liksom och bara gör ingenting, då är det total likgiltighet verkligen. Och liksom bara att jag inte bara gå inte dit liksom. Akta dig för den. Och så kunde man ana långt där borta något ännu finare än där jag stod. Det var nog ännu vackrare. Om jag bara fortsatte på den här vägen liksom, så skulle jag komma dit liksom. Så det var också den andra knacken på axeln liksom. Och folk och liksom alla bara sa så fina saker när de stod där bara för mig. Och det var riktigt clock pure. Så jag antar att det jag vill säga är att Gud har en mening med våra liv. Och verkligen... Det kan vara nästan vad som helst. Eller jag har aldrig haft någon tanke på att bli ungdomsledare. Förrän han sa det till mig. Och när folk verkligen... verkar tycka att det är en bra idé liksom. Så börjar jag förstå mer och mer att... ja, det kanske är det här jag ska göra. Det är kanske det här liksom som planen är. Och det hade ju varit skitroligt. För liksom, jag tycker det är hur kul som helst att på tonår och liksom spela. Jag spelar ju på andakten där. Det är hur gött som helst. Och jag liksom skulle vilja engagera mig massa i församlingen. Men jag har inte tid, det är mycket skola och sådär. Så ja, alltså Gud har verkligen en plan för oss. För dig, även om du inte är kristen liksom, även om du vacklar i tron liksom som jag gör jämt och ständigt, det är helt galet, men det gör jag. Gud har verkligen en plan alltså. Och det som är lite levigt är ju att liksom att sätta sin tillit till Gud. Man tar en liten bit av sig själv och ger den till Gud liksom. Gud tar hand om det här nu. Sådär. Jag pratade lite kort med en kompis liksom. Och så kom vi båda överens om att det är så sjukt spännande. Det är det mest spännande med den kristna tron. Med den kristna livsstilen liksom. Att bara helt lita på Gud. Att han är med oss varenda dag. Och att han liksom har en plan för oss. Ja, det... det är verkligen ett äventyr alltså. Som heter duga. Det är verkligen ett äventyr alltså.